Då ska vi se. Då ska jag bestämma konstanten C. Det jag vet här är att jag har ögonhöjden 25 meter. Och då kan jag se 18 kilometer. Och 18 det är det som är Y och ögonhöjden det är det som är X. -t. Så jag har då att vi skriver om det här. C gånger kvadratroten ur X. Så om Y är lika med 18 och X är lika med 25. Då får vi att 18 är lika med C gånger kvadratroten ur 25. Kvadratroten ur 25 är 5 så jag får att 18 är lika med C gånger 5. Och Sen så tar jag och dividerar med 5 på båda sidorna. Så 18 genom 5 är lika med C. Och Antingen så svarar jag att C är lika med 18 femtedelar. Eller så tar du och skriver om det här i decimalform. Och det här är samma sak som att skriva att C är lika med 15 delat med 5. Det går tre hela gånger och då har jag tre stycken femtedelar kvar. Och 3 femtedelar är 0,6. Så det här är det samma som 3,6 som värdet C.